Håll käften, jag vet hur man gör en riktig jävla invasion, mina kära riddare. Det är dags att ta tillbaka Jesus. Get this shit out of here. This is how you fucking do it. Jesus, take the wheel. Kom tillbaka till mitt land. Jag ska bara korsfästa dig. Slut och resista mig. Jag kommer bomba skiten ur dig. Varför kommer vi inte ens upp? God fucking damn it. Why won't you die for your Kaiser? God damn it. Hallå allesammans, det är en favorit-youtubare. Ja, Arne Weise tillbaka med mer förtäring. Jag har blivit föreslagen ett garbage trash absolute shit mod av den käre. Vänta, nu ska vi kolla här. Vad fan heter du, din jävla bandit? Alot på Discord. Jag menar, Alot på Discord skulle väl aldrig föreslå ett riktigt jävla garbage mod i Hardswiring till mig, den fantastiska trossen. Nej. Okej, okay, jag håller med er. Han har troligtvis gjort det. Vad säger ni? Vill ni också föreslå garbage shit mod till trossen? Om du bara klicka på Discord-länken där inne och kom in och spamma och bli bannad av Skåne. Precis som livet borde vara. Livet börjar precis som vi trodde här i tre administrationsområden, men tydligen så hade trasan fel. Det är ju nämligen Deus Vult. Kawaii sugoi. Kolla på den jävla Nightfall-serien. Fy fan vad irriterad jag blir på den serien. Because it's so fucking bad. But I keep watching it, goddammit. Sen förstår jag inte riktigt varför de här kristna fanatikerna har fyra olika ideologier. Jag trodde alla var riktigt enade om att vi skulle mörda hela världen. Men jag menar, det kan väl inte vara det värsta som finns i det här modet. Låt mig kolla runt här nu lite. Ja, det är ju tur att vi har veteransoldater i alla fall, så vi kommer där. Pyreburners, Infidel Slayers, Knights of the German Order. What the fuck? Vad fan, ju tyskarna här, har inte jag redan dödat Hitler flera gånger? Jag har aldrig kommit ihåg Jesus, frälsaren som gick på vatten och förvandlade också för övrigt vatten till vin. Det vinet, jag antar att det går bra koncept där, för man brukar ju trampa vindruvor för att skapa vin, men och han går ju på vatten då, så jag antar att det fungerar. Men jag trodde aldrig att Jesus skulle sprida kristendomen och frälsningen via en moderniserad krigsarmé med 50 kalibers maskingevär. Men vad vet jag? Det är säkert det här Jehova som satt och pratade om hela tiden när de knackar på min jävla dörr och frågar: har du hittat Jesus eller? Då är det här de försöker rekrytera mig till, vet du. Hade jag vetat det, vet du, hade jag inte sparkat ut dem och spöttat dem i trynet. För fan, det är nästan så jag till och med gör upp Odins vittnen. Knight Adolf! The fuck is this garbage? Nej, Jesus, du är på min sida. Max Entrenchment, varför i helvete? Du för fan rakt ner! Heil Jesus, du ska fan leda min armé. Ja, det viktigaste är väl att vi basically hoppar på det enda landet som inte kommer försvara sig själv. Who would Jesus go? Ja, vi har ju 20 manpower, så ja, vi får nog slåss ganska fort för att vinna det här jävla kriget. Så lite blitzkrig. Jag tänker att jag fortfarande kommer ihåg att det heter blitzkrig efter en klaga på mig. Det får väl helt enkelt bli det. We need more guns. Won't you die for your savior? Jesus Christ. Jag förstår inte riktigt konceptet av att faktiskt äga en civilienfabrik när den så är färdigbyggt på den här jävla ön. Vi har väl perfekt infrastruktur också. Det hade vi inte. Jag är inte förvånad. Det jävla superianer blir det, va? Det är säkert rätt, boys. Okej, jag kollar alltså runt i det här förbannade jävla Focus 3. Och det första jag ser är det mest overpowered jävla decision jag sett i hela mitt liv. Basically ta kontroll över ett land utan att göra någonting överhuvudtaget. Alltså, jag hoppas ju bara att det inte blir lite som Uganda där och jag får en massa jävla etiopier som står still i mitt land och inte gör någon skillnad. Ja, för fan, 35 dagar bara, för fan, Jesus, jag älskar dig, producerar vapen för i helvete. Jag trodde aldrig att jag skulle dra Jesus och vapen i samma bild, även fast jag spelar massa Crusades på EU4, men jag antar att du lär dig något nytt varje dag. Oh, free dockyards. How about we produce some fucking convoys? Vi kanske till och med kan köpa någons frihet igen. Mmm, delicious. Ja, det är inte särskilt mycket som händer här nu när man väntar på hela landet, så jag sitter och äter lite dretmat under tiden. Det är helt okej vad det är svullt. Ja, självklart, din jävla loge. Kan vi typ bara lite gå igenom det här? Vi basically bara sa, ja men du för fan, vi är ju Templar Knights, kan vi bara typ få Jerusalem? Och det svarar ja. Är det bara jag eller har det historiskt sett inte varit så de andra 300 gångerna de har frågat om miljontals människor har dött? Eller är det bara jag?
Vad i helvete Jesus, du kan ju inte heta First Army, är du dum i huvud eller? Så nu har du i alla fall ett officiellt bra krigsnamn, Jesus. There we fucking go, om jag måste döpa om det namnet för tredje gången då är det fan någon jag kommer döda. Och det lär fan inte bli där Jesus, för du kommer fan tillbaka. Alltså vi har ju lite manpower. Men det, ja, det är precis vad vi har. Vi har lite manpower, jag kan inte brygga en jävla brigad med den här skiten. Kan vi börja konskripta lite barnsoldater eller? Vad fan gör ni här? Jag behöver political points. Limited conscript. Ni är fan inga riktiga Templar Knights. Remilitarization of the Rhineland. Jag tror jag aldrig har sett Frankrike ifrågasätta det event och jag tror fan inte att de kommer göra det den här gången. Så när vi flyttar kapitalet till Jerusalem tjänar vi någonting på det överhuvudtaget? Nej, men vi har whole Division Attack on Core Territory, Division Defense on Core Territory. The Holy Land of the Nation is fanatically fought for. Yeah, I can actually see that. Yeah, I can do it. Ja men vi kan ha alltså möjligheten att mörda alla infidels, alla oäktingar som inte tillber maskingevärsbärande Jesus. Eller så kan vi bli infidels och basically rösta på Miljöpartiet. Degenerate filth, oh my god. Alltså frågan är ju här om man inte skulle köra på den här bara för att bevisa hur jävla bra jag är på det jävla spelet. Daily political power minus 90. Yeah, no. Jag menar, ingen har väl någonsin blivit grin över att man gjort folkmord förut på det jävla spelet, så varför skulle man bli det nu? Eller hur? Ni tror sen det tyckte jag var väldigt elakt sagt. Ja, men vet du vem som också är elak? Inte Hitler, för han har inte gjort någonting än. Hitler är en jävla bitch. Och Frankrike är en ännu större bitch som aldrig vågar käft emot Hitler. Det har hänt en gång och då var när jag spelade Hitler och så blev världskrig första dagen. Det var fan livet det. Jävlar vad folk som dog i onödan. Well, well, well. Men flötte jag skit i det jävla basic machine tools. We have purged the infidels. Så, nu när vi har basically mördat alla infidels, så betyder det egentligen att vi inte har en enda jävel kvar i Jerusalem som vi nyss tog kontroll på. För att jag tror att majoriteten här inte är kristna efter, oh, du vet, sådana här brief stora lektioner jag haft under min uppväxt. Men med Jesus fantastiska ledarskap så är det såklart att de inte har försvunnit. Vad är det här? Expert help! Vänta, varför får jag 666 i political power? Jag kan nästan gissa vem det här är som ger oss hjälp och ger oss 666 i political powerpoints. Ja, ni gissade rätt. Bert Karlsson, won't you die for your Jesus? We need more factories. That's a big boy. Tack så mycket för hjälpen, Bert Karlsson! Så, nu när jag basically har utnyttjat Jerusalems stat på alla pengar de har, på alla de fulaste, äckligaste sätt, och ha en kurvlåda på magen, kan jag egentligen börja investera dem på och bygga upp samhället. Ja, precis. Ni tänker exakt samma som mig. Vi anställer en militärminister. Dags att bygga Jerusalems autobahn. Det ska det fan inte jävla autobahn med någon speed limit. När det ska vi ha liksom såna här fartskyltar som det står typ 120 på liksom, som det står på en motorväg. Fast då är det inte att du får köra max 120. Du måste köra minst 120, annars kommer polisen och skjuter sönder däcken för dig. Civil war for fascism. Ah shit. I accidentally created a civil war, guys. Please help. Ja, vi fick ju anfall ett mycket bättre porträtt. Knight Adolf, varför känner jag igen det där? Är du säker på inte att du har någon sån här sidohobby, Hitler? Då har du ens supportat hela det här med Jerusalem från första början. Vänta, vad är det här? Nej, jag vet vad som hände sist gång. Vet du vad? Ni kan stanna på er fula ö där. Du, Jesus. Vart är mina soldater? De har stölde dem, frälsare stretungor. De har stölde min Jesus. No! Knight Adolf, du är den enda som kan få tillbaka Jesus. Vi kan inte bara förlora honom på det här viset. We need to get him back. Så det där var ju lite awkward. Det där bara mitt i allting råkade hända. Men jag är säker på att vi kan övertyga Jesus och komma tillbaka för oss. För jag menar, riddar Adolf är väl ingen ond typ. Han slös ju bara för det heliga landet. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att det är en hemsk diktator som har gått i förklädnad och det hela anledningen varför Jesus lämnades från första början. Det skulle jag aldrig kunna tänka mig.
Okej, jag skulle kunna tänka mig det, men låtsas som att det inte är så i alla fall. Ja, vi har ju i alla fall byggt lite järnväg. Kanske Jesus börjar tänka om och faktiskt tittar hit. Develop the Holy Land, enslaved sacrament, okej. Oh, jävla, vi kan ju bygga ganska jävla mycket här. Secure neighboring, become free land, yes please. Jag ska vinna tillbaka ditt hjärta. Jesus, om det så är det sista jag gör. Tillsammans med lite mobile warfare. Vi har alltså mobile warfare och vi har en riddare som heter Adolf. Ja, jag börjar få mina misstankar här nu, men jag är inte riktigt säker än. Vilken tur att vi har så vänliga grannar i hela landet som går med i våran kampanj för att vinna tillbaka Jesus hjärta. Jag menar riktigt det här med att hela Jerusalem och hela landet har kommit i en så stor konflikt med Jesus. Det kan ju vara därför att vi basically har tagit han hem och han har ju så här lite kalla flötter för att komma hem igen. Men vi ska fan ta tillbaka Jesus till hela landet och vi så måste korsfästen på ryggen. Som man så fint kan säga. Ooh, crusade! 5% av befolkningen kan dö! Minus 90% justify war goal time! Ooh, don't mind me. Vi äger fortfarande inga militärfabriker. God fucking damn it, Jesus! Give it back! Well, would you look at the time? It looks like it's the time for a crusade! Bra, nu ska vi bara lyckas definiera vad fan som är det heliga landet. För övrigt så såg jag att Hitler blev lite icke-polare med Ryssland. Mycket, mycket intressant. Hur fan kunde det här? Vi har 300 000 folk i armén. Vad bra, vi kan faktiskt producera soldater. Vi har bara ett litet bekymmer här i Jerusalem. Vi har inte en enda jävla vapenfabrik whatsoever. Vilket förvånar mig då Israel brukar vara ganska jävla beväpnat. Det är lugnt, jag kommer lösa det på ett eller annat sätt. Yes, hello, can you please build me my war factory? Yes, thank you very much. Hindenburg Incentens, jaha, men vet du vad vi också kan bli? Vi kan nämligen bli Defenders of Faith. Nu trodde jag att vi redan var det med Jesus på vår sida, men det kan vara lite svårt för media att veta riktigt hur det ser ut i den här situationen. Jag menar, vi kallar ju oss att vi är Jesus trogna följare, men samtidigt så har vi förklarat krig på honom och börjat avrätta alla som följer. Så vi kanske ligger lite däremellan, så det var väldigt viktigt med det där PR-tricket att säga att vi är försvararen av kristendomen. 1500 political points eller gas, gets event Germany. Jag ska bara säga det här redan nu. Jag kan nästan gissa vad det här innebär, det här eventet. Jag kan gissa, frågan är om ni kan, jag tror ni också att ni kan. Och kan ni gissa det här, då är ni hemska människor, borde brinna i helvetet. Tyvärr så verkar helvetet vara fullt för övrigt, för jag har ju tydligen gjort en deal med Bert Karlsson. Vilket betyder att det är tomt där och ingen som kan faktiskt öppna dörren och komma in dit. På tanke på att Jesus sitter här också och döder. Så jag tror att jag tror fan att helvetet räknas som himlen för tillfället. Jag är inte riktigt jävla säker längre. För att vara helt ärlig så är det väldigt få saker jag är säker på längre sedan jag började spela det här jävla absolut garbage. Morgans! Sugoi guns. Jag gillar också att det är 69 dagar för att completa det också. Bara för att göra ännu bättre. Det enda som saknas är att vi ska få en stor jävla skärm där det står 420. Då stänger jag fan av det och hoppar ut genom fönster. Leadership purged in the Soviet Union. Ja, vem kunde ha blivit trott det? Gas. The Germans can be convinced to become part of our holy quest by giving them an offer they can't resist. Va? Vi kan ta över helgen! Ja, vårt manpower-bekymmer är ju löst nu då vi äger... The Holy Land. Jag vet inte. Kan de förklara den jävla situationen för mig eller? Okej, så vi har förklarat krig på Jesus genom att få en riddare som heter Adolf. Och när vi fick en riddare som heter Adolf så fick vi också kontroll över hela Tyskland och Hitler Magus försvann och riddare Adolf tog över rollen som ledare över Tyskland mot Jesus. Försöker de här typ, men det var ju Hitler som supportade Jesus från för... Är det någon som hänger med i vad fan det är som händer där längre? Och sen är vi i krig med oss själva på det också. Excuse me, Senior Hitler, could I borrow some Nazis from you? Thank you very much, I need to kill Jesus, you see.
Tjenare jävla joller, jävla tyska, kan ni komma hit och hjälpa till att döda Jesus eller? Thank you very much. Det är märkligt, ända sen Adolf Hitler försvann och riddare Hitler kom in så har jag varit strangely compelled till att hoppa på Polen. Jag vet inte riktigt vad det är som har skapat den här känslan inne mig, men jag antar att det är vad Jesus vill. För jag menar, Hitler är ju inte kvar i bilden, så varför skulle käre riddare Adolf vilja göra något sånt här? Ja, mycket märkligt. Vet du vad, Polen? Du ville inte vara självständig från första början när Adolf Hitler var här, och det kommer du fan inte vara när jag kommer hit heller, så vi kan lika gärna acceptera den här situationen precis som den är. Nej men tjenare, Polen, det är Jesus företrädare här. Jag vet att nu är det faktiskt så här att man brukar säga att i rymden kan ingen höra dig skrika och Gud kan inte höra dig. Nu kan jag faktiskt garantera om att Gud inte kan höra dig, för han är död och Jesus sitter fast i Cypern och jag har stängt av all kommunikation därifrån genom att göra en hamnblockad. Så det finns faktiskt ingen hjälp för det den här gången. The Japanese way may be far away, but the power of the Shin must not be underestimated. With it you can conquer the world or make weird anime porn. Nej, inte Japan. Jag tänker fan inte sitta och bråka på andra sidan av världen. Då får fan Japan sköta sig själv. För start bara inte krig nu, Japan, för annars bryr jag mig inte. I mean, maybe it's time to actually create some good fucking soldiers. So sure, modern board swords, det ska väl vara tillräckligt för att besegra Polen. We are missing equipment production of light tanks. Ja, vad fan har vi ens light tanks i produktion för? Vad är det för en jävla garbage-armé vi har? Det verkar ta ovanligt lång tid att besegra Polen den här gången. Jesus, är du säker på att du är på min sida? Inte? Nej, inte jag heller för den delen. Ja, titta, vi kom faktiskt i konflikt med deras flotta. I'm pleasantly surprised. Well, hello there, Polen. Or should I say the new fucking holy land? Jag har räddat det från Hitler genom att anställa en ledare som heter Riddare Adolf. Varför han var så jävla intresserad av att det kirer, det har jag inte en blekaste aning. Men känner frälste nu i alla fall. Even more war factories, oh boy! Håll käften, jag vet hur man gör en riktig jävla invasion, mina kära riddare! Det är dags att ta tillbaka, Jesus! Get this shit out of here! This is how you fucking do it! Jesus, take the wheel! Kom tillbaka till mitt land! Jag ska bara korsfästa dig! Slut och resista mig. Jag kommer bomba skiten ur dig. Varför kommer vi inte ens upp? God fucking damn it. Why won't you die for your Kaiser? God damn it. Inte ens Jesus take the wheel räckte för det här. Jesus var starkare än vad jag trodde. We need to rethink our strategy. Do we have any enemy planes here? Oh, we do. Can you please bomb them? Thank you very much. All adults must serve. Du, vi kan döda hans manpower. Jesus kan inte hålla sig i liv för evigt. Eller vänta, det kan man ju då, men... Fuck, you get the point. God damn it, Jesus! Kan du inte bara acceptera att jag hade rätt från början istället för att käfta emot? Ja, du för fan... Det är ju jag som har förlorat 48 000! God damn it, Jesus är mycket bättre än vad jag förväntar mig. Vi kan behöva navelgubbar här. Vänta, vet du vad? Vi tar hand om Jesus senare. Jag har viktigare bekymmer i mitt jävla liv. Tillbaka med kommunistmusiken. Här är grejen, Jesus. Ska du fortsätta vara på det här jävla viset, vet du? Så gör du mig inget val. Släpp in mig! Släpp in mig, Jesus! Släpp in mig! Låt mig korsfästa dig, din jävla loser! Oj, vänta, vi är faktiskt på väg in. Vad fan har vi gjort under den här tiden? We're here, Jesus! Love me! Love me, Jesus! Oh, wait, they're dug in. Stop that attack. You can't win, Jesus! I have God on my side! Nej, vänta, det är du som har Gud på din sida. Jag glömde bort den delen. Jesus! Jag ser vad du försöker med det här. Sluta omelibums med det där. Jesus, ska du hålla på det viset så ger du mig inget val. Stalin, get your sorry ass over here. Jag vill inte behöva förstöra kommunismen, men ska Jesus hålla på det viset måste jag bevisa för att jag är rätt man för jobbet. Attack. Men vänta, det här kan ha varit en ganska dålig idé. Oops. Kill Stalin! We must prove to Jesus that we are worth dying for!
Wait, we're actually winning this shit. Get out of here, Stalin, you silly bitch. Stalin får stryka norrarnas. Vilken tur att jag faktiskt var förberedd på det här den här jävla gången. För det är fan inte första gången de har en naval invasion efter 2 nanosekunder. Stop this at once! Stalin, jag är väldigt ledsen för det här trots att du har väldigt bra memes. Men jag måste bevisa för Jesus att jag är rätt person och leder kristendomen och korsfästen. Och du är en jävla artist, så du är ju liksom det bästa jag kan börja med. God fucking dammit, Stalin, har inte du några bättre saker än att hoppa på dansig hela tiden? Ja men tjenare Stalin, vill du hjälpa med att döda sovjeter? Ja visst, en hel division. Nu jävlar kommer vi visa Stalin vad vi gjorde av. Fuck off. There we go. Another day saved by the Holy Empire. Ja, här står det väl ungefär 100 000 sovjeter. Inte länge det kan jag säga i alla fall. Keep attacking. They will die eventually. Oops. Was that your army, Stalin? I'm sorry. We seem to be losing some fellow crusaders here. Maybe we should try to stop this. Vad fan kom ni in i det här kriget för? I know how to fix this. Dags att rekrytera ungar. Vart har vi närmaste bebis? Wait, I see this fucking invasion. Don't you try to do anything here, Senior Stalin. Ha! Du har snart slut på manpower, Stalin. Då kan du fan inte göra någonting. För så får... Åh nej, snälla säg inte att han har political power för att kunna stoppa det. För om han får slut på manpowern här nu så kommer hans trupper börja tappa... Nej, fuck, han konskript... Nej, det gjorde han inte. Nu har han slut på manpower. Nu kommer det börja tömma sina arméer och vi kan pusha hårdare innan han gör en ny conscription. Get shit on, Stalin! Just soldiers can't be supported anymore. Mine can. Oh wait, I looked away for a second. We seem to be... invaded once again. Vad fan, till och med Jesus har invaderat oss. Försvarar det heliga landet. Ah, vänta, det är ju Tyskland. Nej, vänta, låt det brinna i för sig. God damn it. Vänta, om Jesus har attackerat här, betyder inte det? Yes, Stalin, you seem to be losing a lot faster now with my super tanks. Hur går det med din manpower? Hur går det med ditt civil war, Trussan? Håll käften, Jesus är snart där igen. So don't you worry. I got it covered, I think. We have killed Jesus! Halleluja, Jesus! Jag menar, efter långt krigande, massor miserabla dödsfall så har ju faktiskt Sovjet börjat ramla ner lite på manpower. Jag tror att det är dags att vi bara kallar in Japan så får han göra resten av skiten av. Så Stalin, skickar ni trupper till andra fronten istället! Goddammit vad tid det tar att ta hand om alla jävla naval invasions! Och jag kan inte ens deploya mina soldater längre, I don't know what the fuck why though, but... There's no place to deploy them! Oh shit. Oh well, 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 Stalin, vad har vi här? Lite folk som har fastnat mitt in i min ockupation. Jävlar, det sprängde fan hör på mig själv. Typ som en Ivar Borg gjorde en gång. Mycket intressant. Fucking Skåne. Now they are dead and they are no more. Nej, men här hade vi en liten extra thick boy. Well, why don't we just invite ourselves? Garbage loser army, let me in. Deploy units. Well, where the fuck do you want me to deploy them? Nowhere. God damn it. I will never have back my soldiers. What the fuck just happened there? Var det nog mer än jag som såg det där? I think I have broken the game a bit. I don't even have this tool anymore. Jag kan inte ens ändra mina fronter. Vad fan är det som händer? Jag har haft i sönder allting som existerar. Varför TPS det in de ryska soldater i mitt land? No! Så tur är så de ryska soldater är så jävla värdelösa så jag kan legit bara köra igenom hela jävla landet. Jag kan inte ens ge er order längre. Jag måste göra allting manuellt. Vad har hänt med Hitler? Oh my god. Så jag går bara rakt in och avslutar det här jävla kriget med Stalin. Goddammit.
Jag kan inte ens ge order längre. Jag kan fysiskt alltså inte starta ett nytt krig, för jag kan inte planera det överhuvudtaget. Nej. Finally. Jag må ha förlorat min förmåga att ha krigsföring, men då fan dödar jag Stalin och Jesus, vilket i många gånger faktiskt är samma sak. Give me everything. Har vi fått tillbaka Jesus än eller? Jag vet inte, för jag kan inte ens se Armira längre. Jo, det kan jag. Ja. Vi råkar döda Jesus med allting. Och jag kan inte längre förklara krig, men vi dödar Stalin, så I guess that's good enough for me. Jesus, take the wheel! Mitt land har förstörts! Jag kan inte döda mer! Stalin är korsfäst tillsammans med Jesus! Jag har tappat livslusten! Amerikanen gör bara dålig musik! Jesus take the wheel, och det kan han fan ha gjort. Han tog mitt jävla wheel, så jag kan inte styrköra den jävla krigsmaskinen längre. God fucking damn it. Well, det är faktiskt första gången jag faktiskt har broke gamet med ett mod utan att jag kraschar av. Vi hade ju den gången där du kraschade varenda jävla gång jag startade millenniumdagen, men ja, whatever. Jesus, vi har dödat Jesus och vi har korsfäst Stalin. Jag tror att vi har lyckats med ganska mycket idag, va. Jag tror nog att Civil War med Jesus som fuckade upp allting.